don't get hip hop. No. Söndag är det, va? Söndag. Söndagen är sista dagen. Du har inte gått runt alls som vanligt. Jag har inte gått runt här. I morse så gick jag runt här. Och jag måste säga det att det gick faktiskt rätt så fort att gå igenom just Halajo. Alltså mittengången är helt tom. Ju. Exakt, hela mittgången. För annars är det både bilar och företagsmontrar. Amen. Det är fritt. Jag tror de sa att det var kanske 10, kanske inte 20% färre bilar, fordon, men kanske 10% färre fordon. Ja, totalt sett över hela. Ja. Och jag tycker det känns jättebra, för att som du säger, det är luftigare, inte så trångt, man kan se bilarna och så vidare och så vidare. Jag har gått runt en massa som vanligt, men så är det ju det att jag bara går runt och lite ärenden och snackar med folk. Jag har inte riktigt kollat på bilarna. Så kan vi väl göra nu? Ja, Hallen. Denna... Ja, vi ska gå till den. Alltså, den är ju en av toppbilarna i Halland, enligt mig. Eftersom jag uppskattar att man går utanför boxen. Detta är ju en... hade du byggt en C70 under Fast and Furious-tiden, så är detta ultimat. Ja. Du har liksom det här JDM, du har Subaru-scoopet, Porsche Spicer-pucklar, lite Audi R8. Luftintag, Supra-vingen, jadda. Och så att han då har gjort mycket jobb på det. Kommer de flesta att tycka att det är häftigt? Kanske inte. Hade jag kört den? Antagligen inte. Men det är ju ett jobb och det är en uppmärksammande bil. Och det är det jag tycker Elmia är för. Det ska inte bara vara att, nej men den vill jag köpa, hur mycket ska du ha? Utan det ska vara en uppmärksammande bil. Ja, jag håller med. Absolut. Jag menar, det behöver inte finnas 10 sådana här bilar på Elmia ens, utan... Det måste vara bilar som väcker känslor, väcker uppmärksamhet. Exakt, och det behöver inte vara positivt alltihopa. Men nej, det behöver inte vara, men jag gillar stuket och allting. Om jag hade byggt en Volvo så hade det väl nästan sett ut sån här. Blandning mellan denna och Extreme Mattias Volvo liksom. Ja. Det hade varit en blandning. Så det är de ballaste Volvo-bilarna jag har tyckt under alla år faktiskt. Det svåra blir, för jag tänkte, som man såg i Vallåkra-montorn. Så snackade jag med en, så var min första reaktion. Du måste ju vinna på Vallåkra. Men sen har vi då Matssons Volvo. Ja, just. Som en helt annan klass. Det är en helt annan klass, ja. Men de tävlar ändå i samma. Ja, men Matsson tävlar väl inte i Sveriges häftigaste Volvo? Ja, med sin nya då kanske. Ja, men jag vet inte vilken klass han kommer. Men han kommer ju... Jag kan inte Volvo-klassen, men jag antar att det är en C70-klass eller? Nej, jag vet inte. Ja, men om vi bara ser till Sveriges häftigaste Volvo så måste de ju tävla i samma klass. Och så är det två helt separata byggen. Oh. Eller inte separata byggen, det är klart det är det, men stilar, smak, hantverk, två helt olika. Svårt att bedöma, säger jag. Att båda skulle vara lika mycket, alltså sett båda skulle vara lika bra kvalitet på. Ja, då är det ju en annan sak. Ja, men då är det svårt. Det är svårt. Det är jättesvårt. Fräck alltihopa, men det är ju inte Matssons kvalitet, det är det ju inte, men det är kanske ingenting annat överhuvudtaget som är det liksom. Alltså den är kul att se här, och så som man sa då, det är klart att en sportbil ska vara röd och jag tycker han har gjort helt rätt. Han har fått mycket cred, och så är det sådana idiot som klagar sett också, men han skita i. Vad har de klagat på då? Jag läste det på Bilsports avteckning, lite skit som de skrev, jag kommer inte ihåg exakt, men det var vissa som klagade, men det får man ju tyvärr räkna med idioterna. Jag gillar ju de här idioterna. Så. Det är ju lite så, det är ju roligt att jävlas med dem och så vidare. Nej, men det är ju, om man ska ta ut topp 5 här inne till exempel, så är det ju en av topp 5 i alla fall. Ja, för det var det jag skulle säga nu, att A-hallen som förr har varit absolut showbyggen, showbilar, styling, har fått lite annat. Allt detta här i mitten är sånt som är inne i, som är modernt nu, men för några år sedan, som Eriks McLaren med bytta fälgar, jättehäftig bil, men för några år sedan har man sagt att vi ställer en ny McLaren i hall A. Den ska inte vara där liksom. Jag tycker att det kan saknas en hall för just bara supersportbilar. Ja. Och kanske nya bilar. Som hall X som den heter, där. Eftersom Stance-stilen har spritt sig ut över alla hallarna, så hade man kunnat dela upp den i två. Jag tänkte säga det med två stycken. Haft liksom
För att jag ser ingen anledning till att man behöver fokusera på stance i den hallen när stance finns lite överallt. Så här har vi då sånt som vi gamla gubbar tycker om. Som gammal Ferrari Testarossa, Lamborghini Diablo och så vidare. Och det tycker man, men de ska ju stå i klassiska hallen. Men det är nog rätt, det är det som är inne just nu. Det är de här gamla bilarna jag som tycker bara att hallen ska vara lite liv, det ska vara lite ljud, det ska vara lite bling-bling stylade bilar här. Jag tycker det ska vara det här. Så på något sätt blir det fel. Jag vet inte, de kanske skulle delat upp den här hallen i två då. Men, andra det, sidan det, men så... det är lite så, för den sidan så har du ljudbyggen. Ja. Men det är lite för mycket företag på den sidan. Men det är nog nästan bara företag och klubbmontrar på den sidan. GTR. Ja, GTR. Jag ska faktiskt visa en bil som många gissar på, gissar fel vad det var för någonting. Ska vi ta någonting med här? Ja, men alltså, jag tycker det är roligt, häftiga bilar. Ja, det är häftiga bilar, absolut. Men inte, för mig är inte detta uppseendeväckande bilar på samma sätt. En Fulgera Ferrari är helt fel här, tycker jag. Det är en häftig bil, men det är helt fel här. Den bilen där hörnet. Det är ju, ja, du menar Polestar. Men nu sabbar du ju allt. Jag vet ju att det är en Polestar, för det är tydligt. Ja. Det enda som gjorde man lite osäker var att det är väldigt GTR-liknande bakrutor, sidobakrutor och GTR-liknande handtag. Ja. Men bara för att de har tagit bort skylten så det inte står vad det är för bil, så står folk och gissar och gissar och gissar och gissar. Trots att det är Polestar front, Polestar lampor, Polestar baklampor. Ja, det är också, det är också. Du är överens där, säger du det? För det här tycker jag också är en av topp 5 i den här. Jag skulle vilja se den utan denna folieringen. Det sa jag innan, tidigare då. Jag har sett den i en ballfärg liksom. Ja. Bara för att ta den här. För det gömmer lite av vad som är gjort med bilen. Gömmer lite formerna och huven går inte ens... Är det ingen huv på dessa bilarna? Han öppnar, undrar han öppnar. Och här, han öppnar det härifrån hela vägen upp då. Och sen gör han. Ja, okej. Nej, för det jag tyckte då var att... Jag förstår mig inte på. Alltså, det är personligt. Detta är ju GTR. Ja. Och detta är ju GTR. Ja. Så då står folk och gissar och hatar. Men det är ju en Polestar, absolut. Det är den första Polestar-bilen. Och det var någon som sa till mig att denna... De har Bilsport haft en projekttråd om denna bilen. Jag kan inte minnas det, men han... Jag har inte prenumererat på ett år. Nu prenumererar jag igen. Men, så jag vet faktiskt inte. Det är första gången jag ser den i alla fall. Så jag har inte sett den innan. Alltså, absolut. En häftig bil. Ja, men okej, du som har gått runt där, vad ska vi med uppmärksamma här? Bergen får vi gå till, ja, Lukas. Men, vi kan ju gå till Bergen kan vi göra. För det är ju sådana bilar som Bergen bygger som man uppskattar ändå. Det är det jag menar. Jag uppskattar den sortens bygge. Lite det jag skulle säga, att när det kommer till bygga showbil för barnen som barnen får sitta i och drömma om och så här, så är det bara du och han. Är det bara vi kvar? Yep. Vi är ute, det är som dinosaurier. Yep. Är det. Och jag har varit här ett par gånger och kidsen är här hela tiden och jätteglada att få provsitta. Vad jag sa till honom var att han skulle ställt Volvon på utsidan. Och bubblan på insidan. För bubblan får uppmärksamhet. Även om den har stått inne på toaletten så har den fått uppmärksamhet. Aha. Volvo blir helt bortglömd där. Ja. Det sjuka är, alltså det känns hemskt. Om man skulle välja mellan de här två. Att så köra mig själv menar du? Alltså, nej, men alltså. Om jag hade fått till exempel välja någon av de här två så är det ju. Jag uppskattar den mer än den. Fast det kanske är mer jobb gjort på den. Jag skulle uppskatta den här mer. Det är mer jag på något sätt. Du i en Time Attack-liknande bil. Ja. Jag har ju tjatat på dig flera år att bygga en det är balj, alltså det Time Attack-liknande bil. Det är en sak jag inte alls har tänkt på. Jag gjorde en intervju med honom där han sa att han hade byggt, han började med ljudbil och sen så byggde han det och det andra, tredje och fjärde och så nästa han ska bygga eller vill bygga en klassisk bil, en restaurering. Och då tänkte jag, aha, han har testat på alla de här olika grejerna. Ljudbil, showbil är ju Batmobilen, denna här också. Time Attack liknande sportig bil. BMW ska tydligen vara snabb, liksom en riktig sportbil. Och så då restaurering av en klassisk bil. Så han testar på alla olika grenar och jag har inte reflekterat över det innan.
Ja, men inte tänkt på det. Nej, nej. Det är svårt att sätta bergen i ett fack helt plötsligt. Ja. Helt plötsligt så blir det det. Ja. Så. Och det tror jag är lite av din nackdel, att du har hamnat i ett fack där du gör filmtema showbilar. Ja. Så jag tror... Ja, men jag tänker inte, jag gillar ju det. Så... Ja, men, det, så, jag... men så därför tror jag att när du då håller ditt bygge hemligt så länge, så mycket, och du täcker av, så oavsett om du har en jättehäftig bil, då tycker folk, ja men vilket filmtema är denna? Nu har du ju Godzilla, du kan skylla en... Ja, jag kan skylla på det. Ja, Godzilla som har vunnit på Lotto, typ, någonting. Nej, men det var faktiskt en som sa det till mig då, att just med temat som du säger då. Men han sa det, nej, vad fan, den här bilen behövdes inget tema på, så bra är den så. Och då jävligt kul att höra. Absolut, absolut. Alltså så de brydde sig inte, utan det var bara en häftig bil. Och det syns ju fortfarande att det är en kusbyggd bil. Det gör du ju. Men ja, du säger, du har fått jättebra respons. Och, ja, och det förstår jag, det förstår jag. Så, men då har vi gått igenom. Bubblan, jättehäftig såklart, showbil. Corollan här får fortfarande jättemycket uppmärksamhet. Ja. Och med all rätt. Ja, men det är ju nummer 4 här inne, även om man har sett den, den har varit med några år nu. Så. Det är ju det, vi har ju sett den rätt mycket, och när han då ställde ut den först, om jag minns rätt, 2018, så bara totalt exploderade. Och så vann han ju på Malmömässan årets coolaste bil, eller vad det heter, och så vidare, och så vidare. Men än idag så snackar folk om det. Så om man frågar folk, vilken är din favoritbil här, så säger de att det är den. Ja, den är så jävla välbyggd, så det är faktiskt... Det som irriterar mig är när folk säger, ja men den där... gamla Toyota med en 2JZ swap. Det är ingen engine swap. Alltså, det är en rörromsbygge med en karossbrå. Men uppmärksammande bil i den bemärkelsen. Alltså, det är ju lite sleeper. Ja. Ja, det är det faktiskt. Men kollar man närmare. Jag har till och med bedömt den här bilen. Alltså, det är en helt annan värld. Det finns inte ett fel på den här. Nej, mer eller mindre finns inget fel. Nej. Ja. Han är duktig. Han ska också ha stor då. Och han var också sån här, för mig i alla fall, en gubben i lådan som bara dök upp. Ja. Svinduktig kille som har gjort från ingenstans. Jag ska köra en intervju med honom. Jag är jättenyfiken på vad har han gjort innan den? För jag tror inte. Exakt, jag vet faktiskt. Du gör inte den som han kanske har byggt jättemånga bilar. Jag vet, jag har faktiskt inte frågat honom. Nej. Sen har vi då massa andra så här bilar som egentligen är jättehäftiga, men 2 år av pandemi och Instagram och YouTube surfande. Så har man ju sett allt. Vi är svåra att bli imponerade. Kan vi gå och köra lite intervju nu, vad vi tycker. Exakt vad vi tycker. Ska nu se hur exakt vad vi tycker om min bil. Vad säger du? Först se vad exakt tycker om min bil. Vilken är din bil då? Ska vi gå och döma den nu? Nej. Men vilken är din bil då? Du vågar inte säga. Bingos vant eller något. Vi kommer dit. Vi ser. Ha det gott. Ha det gott. Nej, men vad sa vi nu? Rosendorfs C70. Och så sa vi Corolla. Jag hade faktiskt inte alls tänkt på att vi skulle nämna 5 bilar, men vi kör på det. Jag tänkte vi kan köra en topp 5 lite. Och jag vet vad som är mina topp 5. Ja. Det är det jag menar. Vill du ranka dem? Nej, men jag vill inte ranka dem 1-5, utan de 5 bästa bilarna. Rosendals var den ena. Ja, Rosendal får du en. Och så Polestar. Polestar 2. Och så har du Berggrens Volvo 3. 4 Corollan. Ja. Och sen har jag en till här. Jag har en till i alla fall. Go ahead. Men den är lite längre fram. Mm. Där kanske vi kommer vara oense, tror jag. För du gillar Lexus eller? Ja. Lexus? Ja. Okej. Okay. Du gillade inte alls förra riktigt sådär. Jag vet inte vad jag är. Nej, det gjorde jag inte. Nej, men för, den är för så... att... Ja, men så här är det. Nu är det lite äldre årsmän än den jag hade. Men den bilen är flawless från fabrik. Mm. Och jag tyckte han hade gjort det sämre. Han hade väl någon ljus träningsslag eller... Jag minns inte vad det var han hade gjort, men han hade gjort det sämre än original. Det var ju mycket mahogny i trä. Just det, trä. Så var det. Nu, så är nu det... kör han ju lite en presidentstuk. Men det är fortfarande trät, det ser ju. Bara att han har målat träd blått. Och jag... Det är liksom lite classy. Liksom det... Alltså, jag... Ja, den är i fin jag tycker ju om originalbilen jättemycket som den är. Det är absolut snyggare med vitt och blått än det här mahognyträ wannabe lyxigt som man hade innan. Kolla, den ser ju helt magisk ut. Ja. Jävligt svårt att hålla det rent. Inte praktiskt, men snyggt. Nej, faktiskt inte. Det är jättebra läder. Är det?
Alltså jag hade min bil som brukis och alla möjliga människor suttit i den. Inga konstigheter alls. Så det är det jag menar, att den är så bra som den är original. Och sen då sätta mahogny för att det ska se ut som en gammal rökklubb eller någonting. Jag fattar inte det. Men det är bättre med det blåa. Det håller jag med om. Det är så sjukt. Alltså jag kan ju säga, man ser att en bil som inte är från Sverige i alla fall. Det kan hålla med. Ja. Men vad får du att säga så? Nej, jag vet inte, men på något sätt så kan jag se att en bil är från Danmark. Eller jag vet, jag håller med. Har vi några danska bilar till exempel? Jag har inte tänkt. Nej, jag tror inte. Jag vet inte. Men till exempel när vi ser en tysk bil så vet jag direkt att exakt, då ser man ju det. Det är en tysk bil. Och då är det oftast för man förstår att okej, de har lagt många år på den bilen. Det är bara ni svenskar som har det här. Vi måste bara stressa ett halvår. Det får inte kosta en dag extra. Liksom. Jag fattar inte det alls. Ja, jag tycker det är fint. Det är mina topp 5, så får vi se hur det blir i verkligheten om den här prisutdelningen sker. För vi har hört, och det är också väldigt lustigt, att tydligen så har de 10 priser per hall nu. Alltså juryns val, så är det 10 stycken bara. Innan var det 20 bilar. Men här skulle man aldrig kunna ta ut 20 bilar, kan jag tycka. Men jag fick höra, vilket jag inte tror på, var att de först hade tänkt sätta ett pris per hall. Ett pris bara? Nej, det låter konstigt. Och sen då visserligen ett per lack och ett per motorrum. Ja, ja, det är specialpass. Ja, men en bil per hall. Det hade aldrig gått. De här topp 20 som har varit innan tycker jag är lite löjliga, för att du vet ju inte om du är bil nummer 20 eller bil nummer 1. Nej, men det är utan inbördesordningen. Ja, och jag tycker det är jätte... Nej, jävla politiskt korrekt. Ja, förr i tiden, när jag ställde ut det här, då var det bästa styling, 1, 2, 3. Ja. Bästa tuning, 1, 2, 3. Men ja, grejen var så här då, då blir ju folk bittra då, och folk kommer upp på andra platser. Alltså, ja, men det ska vara så. Jag köper för alla det. Ska inte vara nöjda. Alla ska inte känna, alla ska inte gå här från att känna sig det. Som en vinnare. Jag köper det till viss del. Men för att slippa det här då, det kanske är därför de, och jag tycker det kan vara bra. Ta 10 vinnare utan inbördesordning. Nej, jag tycker det är så jävla fel, för det är verkligen att kamma medhåll så att alla ska vara nöjda. Bara du går in genom dörren. Här har du en pokal. Hoppas du är glad. Ja, hoppas du är nöjd. Ta halv B till topp 10 där nere. Om du vinner där. För där är det fina byggen. Ja. Om du vinner i topp 10 där. Då ska du vara jävligt glad. Jo. Jag vill minnas det som så här. Att innan så hade vi de finaste bilarna här. Mm. Och B och så vidare, så var det lite mer rally, time attack, sport. Mm. Har det inte blivit... Liksom, jag tycker de finare bilarna där nere, det var inte så förr, minns jag. Det har alltid varit, man har alltid strävat att ställa ut i halv B. Okej. Okay. Jag började här uppe, jag började i halv B för Serangen och grejer, men sen byggde min Celica och grejer, då hade de ju mörk hall här. Och ja, det var lite Fast and Furious var här uppe liksom, alla de. Men när du hade 350 här mitt i gången? Ja, det hade jag ju. Ja. Det var väl inget fel i det liksom? Ja, men jag tyckte det är lite bättre att vara nere. Om du kollar på bilarna när jag kom till de här. Nu, ja, men jag minns inte om det alltid har varit så. Det vet jag inte. Jag säger pass på det. Ja, men vi går ner till halv B nu då. Vi är klara här, va? Jag tänker vi är klara här. Absolut. Så vi stänger av den och rackar. Ja, stäng av den för länge. Är det igång? Tydligen är vi inte färdiga med det här. Jag tar mitt från början då. Ja. Ta de bilarna här nere då. Hur ska du ranka dem? Alltså det finns ju allt möjligt där nere. Ta PG Tells bil till exempel. Vad ska han vara i för klass? Den hallen. Vad ska Meguiars Supra vara i för klass i den hallen? Det är så många olika stilar. Jag köper inte trilla här bara. Men jag köper det helt och hållet. Och jag köper att domarna hade behövt längre tid på sig. Men så tror jag också att domarna snabbt kan filtrera bort vilka som inte alls tillhör där. Och de andra 10 då, eller vad det blir, topp 3, whatever. Men topp 10 kan jag tänka mig då att de gör... Vi måste välja en bil i bästa styling, eller i den genren. Det måste ju vara olika klasser, det tycker jag. För att bara ha topp 10 i hallen utan att säga att detta är... Men det är det jag menar, att det är så många olika genrer i den hallen. Så då är det bättre att ta topp 10 i hallen. De kanske jämför kanske 3 stylade bilar där, 3 custombilar där inne. Okej, okay, du har förstår fått upp mig på din sida, det har du. Lite har jag, va? Faktiskt, har på grund av att det är så många olika sorters bilar där. Så du kan inte jämföra PG:s bil med Meguiars GTR. Nej. Eller det är helt olika stilar. Så då är frågan, skulle vi ha haft fler jurydomare, medlemmar, fler pokaler?
Jag vet inte alltså. Nej, det är, där uppe kan det vara lätt då, som sagt. Men här nere då, topp 10 här nere. Så att vi ska gå igenom 10 bilar som vi gillar här. Vi kommer komma över 10 bilar tror jag. Det är det jag menar. Vi kommer lätt komma över 10 bilar här. Ja, var ska vi börja alltså? Ja, vi börjar väl med... Alltså kolla, här, kolla de här tre bilarna här på rad. Ja, exakt. Exakt. Då har du ju 3 bilar. Ja. Förstår du? Så det, här blir det jävligt svårt att bedöma. Ja. Så det här tror jag de alltså, tar en i varje genre här nere. Som denna här då? Ja. Ja, var börjar vi liksom? Alltså, det är ju ingenting som jag hade trånat efter. Och... Den här hör ju inte hemma här kan jag ju tycka. Nej, för det första egentligen. Alltså, den är hemma i tipshallen där nere. Ja, precis. Men så tillhör du ju Sonax. Men den här bilen, Sverige förtjänar inte bilen. Så är det vad jag menar. Vi kan inte beundra den på rätt sätt som amerikanerna hade gjort, tror jag. Så är det. Eller vi fattar nog inte. Nej. Jag fattar inte, du fattar inte. Det är ett genuint hantverk det här. Ja. Förstår du? Ja. Han måste ju stå och förklara den här bilen i timmar för att det ska fatta vad som är gjort. Ja. Förstår du? Vi bara ser ett färdigt resultat här. Ja, den är helt fantastisk. Jag tycker att han borde vänta till i år på premiärsätten. Även att han vann Sveriges snyggaste bil och Skandinaviens snyggaste bil. Det hade han ju vunnit i år med denna. Du är så envis med det, men jag tycker ju att idag när vi är moderna och det är sociala medier och man kan tjäna och vinna så mycket på att synas. För att, som du, jag har ju varit på det så många gånger. Jag snackade med Logan mycket innan. Han gav dig jättemycket beröm för hur du hanterar dina sponsorer. Med nyhetsmail och så vidare. Och det finns ju ingen som är sponsrad på så sätt som du är, så det ska du ha all cred för. Men jag har tjatat på dig så många år, sociala medier. Och jag har sagt till dig, jag kan ta hand om din Instagram. Vi måste göra mer med YouTube. Jära. Det finns en ny värld. Och jag kanske inte vill det heller. Jag kanske inte vill det. Det räcker liksom. Jag vet ju hur nervös du är inför varje Elmia. Jag såg hur nervös du var i Torsen. Jag var gjorde narr av dig. Jag skötte det bra. Ja. Det är ju för att du håller det så hemligt. Hade du visat bilen innan, du har inte varit nervös. Ja, men ni har sett den här i den live. Tycker ni att det ser bättre live ut eller inte? Liksom. Mm. Och jag hade nog känt att... Du måste hålla med om att det är lite häftigare att se. Det är det absolut. Och hålla det hemligt är lite häftigt. Alltså om jag nu jämför med riktiga vanliga bilar så tycker jag ju det är rätt tråkigt när man ser liksom en testbil synas i 2-3 år innan den har premiäravtäckning. Exakt det jag menar. Liksom. Ja. Ja, inget ont om Rosenhoff. Han har ju visat ett byggbil att man vet vilken bil det är. Men han är inte färgen? Ja, jag tror inte det. Men man vet, man har sett breddningen och allting, så du vet ju lite. Ja, jag vet inte. Ja, avtäckning ska vara en bil som ingen vet om. Men då är hans bil ett perfekt exempel. Tror du folk är mindre imponerade för att de har sett bilen innan? Nej, det kanske inte mindre imponerar, kanske de inte. Men däremot är det kul för folket och besökarna och se något helt nytt som de inte har en aning om. Men ja, absolut. För innan tänkte jag så som du. Jag vill inte publicera några bilder från Elmia förrän måndag kväll. Jag vill inte publicera några videos från Elmia förrän måndag kväll. För jag ville att folk skulle komma hit och se det live. Ja. För tyvärr så nöjer många sig idag med att se en 4x4 cm bild på Instagram. Och så tycker jag, men nu har jag sett den bilen så har jag rätt att döma den liksom. Ja. Kom hit och se bilen live. Men så har vi det här att förr så var det jättetrångt. Du såg inte bilarna, det var massa publik. Så att man, trots att man hade varit på mässan så åkte man hem och letade upp bilder för att se bilarna. Ja, men jag har fått hur mycket som helst på. Kan du skicka bild på bilen? Jag har faktiskt inte gjort det utan jag har bara uppdaterat. Där tycker jag att det är rätt att vänta tills måndag kväll eller tisdag. Liksom. Ja. Vill ni se bilen så kom hit. Så där håller jag med. Många bilar ska ju ses live också. Bland annat min faktiskt. Den måste ses live. Den ser konstigt ut på kort. Speciellt guld. Ja, exakt. Det har jag sagt. Guldet är jättefullt på bild, men det ser bättre ut live. Det är fortfarande inte snyggt, men det ser bättre ut live. Det får ju stå för dig. Sen har vi då... De gamla vitan också. Ja. Så liksom, alltså... Samma sak där. Om vi nu bara ska välja 10 bilar här. Och vi har en byggare på 2 bilar. Ja. Och båda 2 är helt... Outstanding. Ja. Men det är ju 2. Ska man vara så politiskt korrekt och säga att vi kan bara välja den ena bland topp 10. Vi kan inte ha med båda hans bilar i topp 10. Det tycker jag man kan ändå. Det tycker jag man kan ändå. Mm. Men den här har ju vunnit här innan. Så det kanske... De har ju ett pris som heter Past Winners här.
Jag vet inte om de kommer ha kvar det. Okay. För då blir ju inte den med topp 10, men den kan vinna i past winners. För, så. För att Mattsson sa det, att han valde att inte bli bedömd, för då får inte han tävla nästa år när han ställer ut färdig. För den är ju inte helt färdig. Ja, den är inte det. Ja, det visste nej, inte. Men det är typ 98% färdig. Okej. Okay. Han rullar ju in här halv åtta i fredag eller någonting. Dirk på Sonax. Men det är också en sak som jag tycker då. Om det är som folk har frågat mig då. Är du klar med din bil? Ja, jag är klar. Annars har jag inte ställt ut den här. Det har jag väntat ett år till. Mm. Och om en bil, om man erkänner att en bil inte är klar. Då kan ju en sån bil inte vinna. Hur bra den är gjort. Ja, eller? Men vissa byggen, bilbyggen, det är ju som man brukar säga. Det är som ett hus. Du blir aldrig riktigt klar. Nej, men man behöver inte säga det i alla fall. Nej. Men Dirk, min gode vän, sa att. Det som är klart på bilen kan omöjligt vara bättre. Att det kan bli bättre? Nej. Nej. Okej. Ja, det som är, han sa. Då är det bättre att säga att den är klar. Nej, men han sa det. Nej. Du ser tydligt vad som inte är färdigt på bilen och vad som är färdigt. Mm. Det som är färdigt kan omöjligt bli bättre. Nej, det är det jag menar. Ja, jag förstår. Men då ska ju inte vi heller ha den på en topp 5-lista. Nej, det säger jag. Om Mattsson hade sagt till mig så här, eller om jag hade varit domare och han säger så här, nej, den är inte klar, så du vet. Okej, då går jag vidare då, hade jag sagt. Ja, okej. Ja. Menar jag. Ja, men om bilen inte är klar, då, alltså, då ska den inte vara med och tävla om den inte är klar. Och då tycker han, om han nu tycker det är okej och säger att den ska bedömas riktigt när den är klar, så är det bättre för hans del. Ja, men varför jag kom in på det, varför du sa det här med past winners. Hur hårda är bilsport med att inte ställa ut samma bil igen? Räcker det att man byter inredning? Räcker det att man lackar om den? För jag vet om... Jag vet, det var så länge sedan inte namnet, men jag vet ju om att vi har haft en blå Volvo kombi som har ställt ut i nästan samma utförande två gånger. Ja, men inte han med en företagsmonter då, eller förening eller någonting. För de får ju ställa ut. Så länge de inte ställer ut privat. Alltså som lax, de får inte bilar de vill. Ja, alltså min gamla 350 har stått i... Street Extreme, vad den tidningen heter, ja, deras montor, i garaget.org, deras montor, i Sonax montor. Ja, då är det en enda gång vanligt utställd elmedel. Det är det jag menar, du kommer inte få ställa ut din privat mer. Nej. Men så länge det är ett företag som betalar för sin plats, då får de ha samma bil år efter år, för de betalar för sin plats. Då har de ingenting att säga till om vilken bil som står i montern. Mm. Så funkar. Och så här då, så har McQuarrie's väldigt många fina bilar. Ja, nästan alla tre, eller på sig. Ja, men det är ju inte bara dem. Du har ju de två där. Du har golfen på andra sidan. Jag säger det, alltså topp 10 i hall. Är det för lite bilar? Jag vet inte. Alltså det är skitsvårt alltså. Som Supran till exempel. Jag gillar ju inte den BMWn egentligen, men jag tycker den färgen är jätteläcker. Färgen på fälgarna är helt perfekt. Breddningen är alldeles lagom. Så den gillar jag väldigt mycket. Jag har svårt för färg, men jag gillar inte gröna. Men sen så har vi den som Superior tycker är en av topp 10 på hela Elmia. Det är en häftig bil, men jag kan inte förstå det tänket. Om det är personligt, jag kollar hur det är byggt. Har han kollat hur det är byggt då, eller hur har han tänkt? Det vet jag faktiskt inte. Det är garanterat inte, jag har inte synat den här, det är garanterat inte roligt byggt på något sätt. Men... Ja, det ser jämnt ut. Och, ja. Men så är väl detta också ett färdigt kit som är, alltså ett dyrt kit som du kan inte misslyckas med typ. Och inredningen är väl original då? Ja. Jag gillar ju folk som går all in och med det så menar jag kanske de gör karossen, de gör en inredning, de gör ljudsystem, de gör motorn, alltså all in. Många kanske har ett ballt yttre, men inredningen är helt original. Jag tror det är få som ger sig på inredningen idag. De går inte all in på allting. Det var ju ett par år då folk bara nöjde sig med att flocka panelen och så var det klassstyligt. Ja, liksom. Och lite jag tror inte de gör det ens idag. Ja, många har ju sin inre original. Har du en modern ny bil, då tror jag inte du bygger ett ljudbygge om det inte är så att du har en specifik stereosponsor. Ja. Ja, så är det nog kanske. Och sen har vi då tråkiga bilar. Som egentligen är hur häftiga som helst. R8-an där. Ja. Jag tycker inte om Audi, de bygger skräpbilar. R8-an är inget speciellt alls, men det är en snygg bil, duger som en vinterbil.
Ja, men ungefär så. Helvete. Det är en vettig bil som, ja, du kan köra med året om. Det är helt kolfibri. Men den är skithäftig. Ja, asballen. Och då tror jag att det är... Det måste vara färdigköpta kolfiberdelar. Jag tror inte de som, ja, någon som har gjutit detta kolla hemma. Kolla, här är en skarv här. Ja. Så. Ja, jag tycker det är skitbar. Men det är inget konstigt att även bara köpta grejer liksom. Ja, jag tycker det är skitbar. Men det är som tycker jag också. Alltså det är nästan, för jag har ju det här tänket. Vilka fem bilar skulle jag vilja ha i min egna samling? Mm. Detta är nog en av dem. Som vinterbil. Ja. Jag är fullt allvar. Ja, det är sjukt. Nej, som sagt, Maguires bilar är ju... herregud. Ja, men det jag menar, du kan ju inte kolla bara i deras mont i van 3-4 olika kategorier. Jag vet. Nu gick vi förbi golfen. Ja, golfen där. Ja. Också, den är också jättefin. Ja, precis. Oh. Precis. Men det är alltså... Det är, ska man bara ge 10 priser till Maguire liksom? Ja. Jag vet inte hur de tänker alls. Har vi någonting i det hörnet? Jag tror inte det. Jag tror inte vi har något där direkt. Och sen har vi People's Choice. Och så är det? People's Choice-bilen. Det vore ju konstigt. Alltså, varför då? Det är du eller Berggren som måste ha People's Choice. Varför då? Du har inte en aning. För att PG's bil har inte rätt publik. Ja, men det är inte rätt publik här för den bilen. Jag tror inte det. Hade den stått i Jänkehallen så hade de avgudat bilen. Men grejen är så här, det finns ju två People's Choice. Det finns ett... är det Custom People Choice och Performance People Choice, tror jag. Alltså jag har inte varit på prisutdelningen på många år. Så har det varit. Så han kan minna i Custom People Choice. Fast trots att han står i den hallen? Ja, antar det. Jag har ingen aning. Ja, men så måste det ju vara. Och sen är det en styling performance bil som vinner. Vi vet ju inte vilka priserna är i år alls. Sen ska jag vara lite taskig och säga. Den här Volvon här. Där har vi sånt. Praktexempel angående sociala medier. För det har varit så mycket hype om denna bilen sedan 2020 eller till och med 2019. Och det kan jag inte riktigt förstå. Jag tycker den är snygg. Alltså. Jag tycker absolut. Fälgarna är skitsnygga. Och på något sätt så tycker jag färgen också är snygg. Det är väl en nagelgrå tror jag. Ja, det ser ut som en slipgulla nästan. Liksom. Men så mycket snack det har varit om vatten. För det är en rätt ung kille som har byggt den, tror jag. Är det samma? Jag vet inte om det är. Jag skulle ju åka filma den när det bara var en kaross som var breddad och ingenting annat. Okay. Och redan då så snackar folk om att den kommer att bli så extrem, så grym. Det är en breddad Volvo. Mm. På något sätt tror jag, jämför denna med, vi kommer bli hatade för den här videon. Jag är redan hatad, jag har Det är jag med lite, inte lika som du med lite. Nej. I alla fall. Nej, men jämför denna då med Rosendals bil där uppe. Så är ju denna mer ordentlig och finare kanske. Men det är mer, för mig i mina ögon lite snabbt. Mycket mer show, mycket mer karossmässigt jobb med den. Förstår du vad jag menar? Jag gillar det när man moldar in saker. Ja, men... Även att jag gör sånt här på mina bilar nu för tiden. Så... Problemet idag är ju att det är för vanligt med breddade bilar. Förr så var ju en människa jätteförsiktig med att sätta kar på din skärm. Idag är det jättevanligt. Jag tycker det är skitball, men jag menar det är också två lite olika stilar och allting. Helt olika. Helt olika, så det är svårt att bedöma. Men om vi säger som så här, Vallåkra, Sveriges häftigaste Volvo eller tuffaste Volvo, vad heter det? Är detta en av dem? Ja, det tror jag det. Okay. Absolut. Jo, det tror jag att det är. Men det som jag sa innan, om jag hade byggt en Volvo så hade jag ju byggt en sån som Rosendorf har. Ja. Jag förstår det, det hade varit mitt stuk. Hade du kommit med denna hade jag varit jättebesviken. Ja, så är det. Hade detta varit en kusbil utan tema, utan någon jättehäftig lack och sånt där, så hade det varit jättebesviken. Okej, har du tröttnat? Ska jag gå och köpa ett rep? Ja, men jag köper det. Jag köper det absolut. Men den är asballen. Ja, alltså jag vill inte klaga. Det vill jag inte. Det är bara det att detta är ett perfekt exempel på hur sociala medier hype har gjort att jag blir besviken. Hade jag bara sett det... Rent generellt då, om man får säga det här. När det handlar om Volvo-bilar, varför är det sån hype i Sverige om just Volvo-bilar? Ja. Han har fått jättemycket där uppe i Rosenhoff och sin. Ja. Alltså, positivitet, likes och hela fan. Alltså,
Sverige älskar Volvo-bilar. Ja, det är bara tecken på det. Trots att det och är kinesiskt jag, idag. Det här vet ju, jag vet faktiskt inte att den har varit tajpad, denna bilen. Men det var ju svaret då, varför då? Kanske det är en Volvo liksom. Ja. Alla som gör en ball Volvo idag, de det får mycket följare. Det håller jag med om helt och hållet, för hade någon sagt att oh, de ska bredda en Audi A6. Ja, det hade aha, ingen hade brytt sig. Ja, ja, okej. Ja, ja. Ja. Ja, men det är det en Volvo R6? Eller det är den feeling jag har fått i alla fall. Ja. Men så fort det kommer till en Volvo så blir det första omslaget på Bilspot. Och, men om det nu är så älskat med Volvo, varför har inte du byggt en Volvo? Är det för att du inte, vågar försöka charma den publiken? Eller är det bara... Nej, ja, det är inte min stil. Och... Så du gillar ingen Volvo alls? Jo. Nu kommer du bli hatad i hela Sverige. Du gillar ingen Volvo alls. Är det det officiella uttalandet? Nej, det är det inte. Det. Om man ska vara ärlig. Så det är en av Sveriges snyggaste Volvos, faktiskt snyggaste nu. Mm. Det jag tyckte var Anders Linde C70. Den tyckte jag var skitsnygg. Och Sveriges ballaste Volvo är faktiskt Extreme Car Mattias Volvo. Den kameleont-Volvo. Ja, det är den ballaste, coolaste Volvo. Ja, absolut. Förstår du? Det är två favoriter och jag haft i många, många år. Han gjorde ett sånt lyft från version 1 till... Alltså version 1 var ingen klagomål, men från 1 till 2, ja. Absolut. Så det är faktiskt så. Jag, alltså, det handlar ju inte om att... Alltså, jag uppskattar alla sorters bilar. Mm. Det handlar inte om det. Det är bara att jag skulle inte vilja ha någon själv. Nej, och där så har vi jag tänker. Nästa bil som jag väljer. Denna vill jag ha själv. Och här ser jag direkt att detta är en tysk bil. Utan tvekan. Ja, det ser man ju. Utan tvekan. Det är bara att kolla på fälgen. Ja, ja, ja. Och färgen egentligen. Ja, ja, men detta, den är helt fantastisk. För fan, Pierre, det blir ingen rolig video idag. Nej. Vi är överens. Vi är för snälla. Kosan. Kosan. Den här bilen tycker ju jag... Vi går ju runt och... Hade man brukar, vi brukar ha en sån grej. En grupp B-rallybil idag. Kolla läget lite och tycker jag. Så vi kollar. Och den hade lika gärna kunnat se ut så här 1985 liksom. Ja, så brukar jag. Ska vi se vad Kjolsson betyder. Eller tycker. Jag sa precis att hade man byggt en grupp B-bil idag på en gammal bil så hade det kunnat se ut så här. Vill du bygga en retro grupp B så hade den sett ut så här. Och vill du ta en rallybil från 1985 så har den sett ut så. Ja. Jag får ju tankarna bara, när jag tänker VW så tänker jag faktiskt Dahlbäck Racing faktiskt väldigt mycket. Det var länge sedan. Ja, det var länge sedan. Ja. Men de är VW för mig. Tänk dig vilket intryck han har gjort. Alltså vi har inte sett en bil från honom på 10 år och du tänker alltså... Fortfarande. Det är nog många som är idag om man tänker på en... Eller det är nog många som inte vet vem man är då till och med. Tyvärr, alltså av de nya generationerna. Ja. Men jag, för hans, jag kommer ihåg hans golv. Ja, ja. Motorjournalen provkörningen. Alltså helt sjukt. Den sitter fast i mitt huvud. Ja, alltså. Helt sjukt är det. Men nej, den här tycker jag är jättehäftig. Ja. Och även om den säkert är helt hemsk att köra, denna vill jag ha. Detta är en ren och skär samlarbil. Man vill inte köra den. Man vill bara ha en samling eller så. Tyvärr är det nog det? Så. Ja. Ja. Så är det. Men det är ju ett, det är en världskänd bilbyggare bakom. Det är ett företag bakom. Ja, men den här är ju topp 10 i den här hallen. Absolut. Och, alltså, då är, och då är det ju så igen att då kommer det hit en tysk bil. Och ska man vara politiskt korrekt så är denna för bra för att tävla med de andra. Då borde de ha... Men det är också en helt annan klass. Ja, och då borde vad de går ha... denna som då? Racing eller? Eller så vad går denna i för klass? Ja. Och då borde man då egentligen ha... bästa gästpriset eller ut... Du fattar vad jag menar. Väl också, Jörn Augustin har ju lite sånt. Ingen aning. Så de har lite sådana specialpriser. Det ska bli jävligt intressant imorgon hur det är. Men jag tror bara att det som jag sa innan, i denna genren, ja det finns bara denna genren här inne med denna bilen, då är den bäst. I den genren är den bäst. Ja, men då har vi en till bil som vi inte heller kan sätta i en genre. Vad är det för genre liksom? Vad ska vi göra där? Vad ska vi göra? Om vi nu skulle låtsas att vi ska vara jury liksom. Ja, vad gör man? Alltså, vad gör man? Egentligen, helt krasst, så måste ju detta vinna allt egentligen. Men jag vet inte. Jag vet inte. Nej, för fan, jag har ju varit domare några gånger. Men nej, alltså, vad, fan, nej, vad gör man? Hur gör man? Och hur bedömer man? Ja. Nej, alltså det, nej, jag vet inte vad jag ska säga faktiskt. Alltså den är... Så jävla råball så det finns ju och inte. Så att den är fullt. Vem vill inte köra här på stan? Att den är fullt. Jo men de har ju kört med den i snö. Ja, ja, alltså, ja, de har ju ja, kört gumball rally med den. Just. Alltså de är ju fullt duglig.
Så det är ingen som kan säga att ah, men det är bara en showbil, så den ska inte vara med. Den är fullt duglig. Du sätter dig, startar nyckeln och kör ut härifrån. Eller startar nyckeln, startar motorn och kör ut härifrån. Nej, vi är mållösa, är vi inte det eller? Faktiskt. Mållösa är vi. Faktiskt. Jag ska nog vara så tråkig och säga att Ojojhallen är knappt lönt för oss att gå in och välja fem bilar. För det är, jag kan för, för lite om stance, alltså vad som är inne och ute. Alltså där går jag bara på... Häftigaste bilen är, jag tycker, Björks Corvette, utan tvekan. Det är ingen tvekan. Och han har den häftigaste platsen. Ja, jag funderar på hur fan fick han upp den där så långt inne? Rampor. Tog de om trucken eller? Ja, kanske det. Får fråga Björk. Här är fina bilar. Vi kan gå in i alla fall. Vi kan gå in. Här är fina bilar. Ingen, men kolla här, vänta. Kolla de här två. Ja. Det är sjukt att vi bara går förbi dem. Ja. Är du med? Jag säger det. Topp 10 här inne. Hur fan ska de lösa detta? Ja. Jag hade aldrig velat vara domare här inne. Faktiskt inte. Jag har varit kaxig i många år och sagt att hallå, låt man vara domare så ska jag styra upp hela skiten. Men nej, i år skulle jag inte nog vilja vara det. Nej, det är färre bilar med bättre kvalitet. Så är det. Jag har varit här inne och hängt ett par gånger och tycker väl att, men har vi inte sett, du vet, jag hatar när folk säger så, men jag ska säga det själv igen. Skåningar kommer inte hit här. Mina vänner som påstår sig vara bilintresserade kommer inte till mig. Ja, men det är samma skit år efter år. Nej, du får lov att bara ställa ut med en och samma bil en gång. Så det kan omöjligt vara samma bilar. Alltså, jo, men det är bara, alla ser likadana ut. Nej, men här inne... Jag har sett 370 med fälgar. Jag har sett S14 med fälgar. Jag har sett sänkta Miata. Alltså, jag vågar inte säga om det är samma bil. Porsche är häftig. Garanterat ingen riktig turbo, tror jag. Är det en häftig? Det är en Porsche för mig. Ja, Porsche med häftiga fälgar. Mercan här är jättefin. Den hade jag absolut velat ha. Mm. Men skulle jag säga att det är en topp 10 bil på Elmia? Nej. Det är en Mercan med ny lack och nya fälgar, typ. Ja, det är inte lätt detta, alltså. Här inne hade jag inte... Och liksom NSX, jag älskar NSX. Ja, jag sa det med innan. En sån hade jag väl av min samling. Jo. Och rent köra. Allmänt. Ja, absolut. Men den ska ju inte ha något pris härifrån. Nej, det är en original NSX. Ja. Eller, nu kanske inte orkar. Och sen där under det tecket så har vi en Lamborghini med luftkärring. Inget speciellt. Totalt men de som gillar stance kanske tycker att detta är skithäftigt där inne. Vi kan, eller jag kan för lite om det. För jag ska kunna uppskatta det. Men du behöver inte kunna detta, någonting detta annat än att bara öppna ögonen. Och tycka att, är det snyggt eller är det inte snyggt? Och det som då... Nu kommer jag låta som en gammal gubbe. En R34. Det är ju synd att göra så här. Den bilen ska vara snabb. Den där bilen ska piska varv efter varv efter varv. Men det är häftigt, antar jag. Det är ju ordentliga fälgar, absolut. Men, jag gillar Z-tunbreddningen. Men detta är ju den nya generationens bilbyggare i den här hallen egentligen. Alltså, så är det ju egentligen. Alltså, den var också rätt häftig Saburo. Jag tror det är en sån här Saburo. Nej, det är nog bara en Saab. Jag tänker på de här som hade Subaru motor, men nej, detta är en riktig Saab. Jag har ju till och med haft en sån bil, tror jag. Men ja, och ja, klart den var häftig, men jag tycker bara att det blir lite fel. Ja, Pia. Men vi går ner till Jänkehallen, för att jag tror att min favoritbil på hela mässan står där, och den är rätt tråkig. Så vi går ner där för att se snabbt då. Kolla bara vad klockan är. Läkning. Ja, Lukas har bråttom, men han är på väg. De ska alla åka iväg och äta Jensen som vanligt. Men det är bara en bil här jag vill visa. Jag hade gärna kunnat göra en egen video med det, men två bilar jag vill visa. Först så vill jag säga att den bilen som alltid står här snarare på podiet brukar vara en jätte showstopper, speciell bil. Detta är en fin bil, men det är inte riktigt en showstopper. Du vet som de brukar ha den bilen som är på kortet. Ja, men... Fin bil, men... Jag har inte varit här nere, jag har inte varit och kollat runt allt så mycket. Men alltså här är jättemånga häftiga... Jag ska visa dig en häftig sak.
Gamla Vallåkra och Elmia-bilar har vi där bortom. Den här bilen har uppmärksammat. Här är full publik runt den här. Detta är en BMW 7-serie helt och hållet. Bottenplatta, drivlina, rubbet. Och så bara satt, eller bara, en annan karossöver. Så du har liksom, du har TV i nackstöden och massage i stolarna. Och liksom. Det är lite häftigt, nytt med gammalt ju. Jag älskar sånt restomat. Jag hatar ju BMW, men jag älskar sånt här. De verkar så jävla duktiga, de här killarna. Jag vet inte vem det är som har byggt den. Det är väl Järvids, är det inte det? Ja, jag vet inte bort. Visst är det. Jajamän. Jajamän. Karl Sten Järvid. Helt rätt. Och så ska jag vara så tråkig och visa min favorit. Ja, får du göra. En bil på som hela jag, Elmia. En bil som jag seriöst hade kunnat pynta pengar för att säga. Men jag vill faktiskt köpa den här bilen. Det är denna. Den. Det enda jag hade ändrat är att jag tycker att 20-tons fälgar, det funkar. Men jag hade nog kanske valt 18-tummar med mycket mer gummi. Jag tycker om när det är mycket däck. Men den här tycker jag är jättefin. Alldeles lagom. Du har lagom motor, modern motor. Ser ut som ny. Den här gillar jag jättemycket. Detta är nog min nummer ett på Elmia som jag skulle vilja ha i min egna samling. För att även vi säger Batman-bilen. Jättehäftig, men vad ska jag med den till? Bara vara häftig. Jo, men jag har knappt plats. Det är mer classy. Den här hade jag kunnat köra runt med. Liksom. Ja, det var fin man faktiskt. Det var den. Ja, de är duktiga som sagt. Nej, mycket, liksom, hot rods kan inte vi, om jag får tala för oss båda. Ja. De är säkert, det var många som snackade om den. Jag vet inte riktigt vad det är för speciellt på den, men det är många som snackade om den bilen. Ja, jag har inte hört folk snacka alls här nere, så jag har ingen koll. Nej, men det är för att när folk är hos dig så snackar de om dig såklart. Alltså här är jättemycket häftiga bilar. Och sen då, om vi snabbt springer bort så du kan äta. Jag ska ta ett annat exempel. Som sagt, jag tycker inte alls om BMW. Älskar Mercedes. Här har vi också en sån här gammal bil med Mercedes modernt i. Men denna är inte alls lika bra. Jag vet inte riktigt vad det är den saknar. Om det kanske bara är skicket. Men det är också lite häftigt att den har liksom en smutsig grill. Jag vet inte riktigt vad det är den saknar. Eller om det kanske bara är för att den är tråkigt svart och tråkiga fälgar. Jag vet inte. Men jag... Egentligen, i teorin, så borde jag tycka om den bilen jättemycket, men jag gör inte det. Då är det ju något som saknas då. Ja. Eller fattas. Sen har vi då gamla custombilar. Och det här tycker jag är jätteroligt. Ja, det har de. Och jag prenumererar inte heller. Det här kan jag ju uppskatta. Precis. Mycket. Jag prenumererar inte heller på Bilsport, men jag har sett på deras webbsida att de har börjat uppmärksamma gamla byggen då, igen. Detta är jätteroligt. Det har jag helt glömt bort att de har gjort, men det är sant. Det vill jag nu säga en liten sak. Det här är ju faktiskt dåtidens showbyggen. Ja, så är det ju faktiskt. Detta är Q's för 40 år sedan. Eller nu är du så gammal, men om vi säger Q's för 60 år sedan. Alltså, tack. Ja, men detta är ju faktiskt custom och showbyggen från familjen. Jag vill lägga in ett litet klagomål snabbt. Vi ska göra en till video imorgon där vi snackar om hur mässan generellt har varit. Det har nog varit lite dålig PR, men det var ju för att allting blev så hastigt. För som du säger, du hade ingen aning om detta. Jo, det hade jag när du säger det. Ja, men... jag har inte uppmärksammat det tillräckligt. Bilsport har två Instagram-konton. Ett som är för mässan och ett som är deras egna. Det konto som är för mässan händer ingenting på. Nej, det är lite dåligt här. Alltså detta här tycker jag är jättehäftigt. Och då undrar jag ju. Kolla, vi måste gå på andra sidan. Har bilarna stått i lada i detta skick? Eller har gamla byggarna fått tummen? Alltså nej, liksom det måste stå på museum. Jag vet inte. Nej, jag vet inte, men det måste de göra. Vilket museum ska det vara? Jag vet inte. Det hade ju varit en jättehäftig story om alla dessa olika byggarna har blivit uppmanade att jag ska ta tag i min gamla bil och visa ungdomarna och liksom gör den fin igen. Så som du gjorde inför ditt 35-års jubileum. där du tog tag i dina gamla bilar och gjorde dem riktigt fina igen. För dessa är riktigt fina. Jag har väldigt svårt att se att den här har stått i en lada gömd i 30 år och samlat damm.
Jag vet ju själv hur det är med liksom bilar som bara står stilla 2-3 år, hur de förruttnar. Jag minns, du kan säkert lite mer om detta. Det fanns en bil, jag minns inte om det var en bubbla eller om det var en Amazon, som hade en liten stol och så plysch velour någonting och så snurrar man stolen när man skulle in ut. För det var en gammal jänkebil som hade det. Och det var liksom, jag är 40 år gammal. Det är nog 30, mer än 30 år sedan. Du tänker inte på hans, nu står det helt still, Karlsson som... jobbar som lackerare i USA nu. Jättekända var jag. Men den bilen var... Jag tror det är han du tänker på faktiskt. Jag tror det. För på den tiden hade vi en Malmö-mässa. Han var nog med i det reklambladet som skulle vara. Men jag ser den inte här än. Okej. Nej, för det är en bil som hade gett mig verkligen så här nostalgisk... Vad är du inbörd av? Två antenner? Nej, men just det. Nej, men jag blir inte inbörd. Detta tycker jag är jättekul. Ja, det är inte snyggt, tänker inte jag, med imponerande jobb. På den tiden. Han som byggde den bilen, det vet jag, han hade ju 240 som hade målsvingendörrar. Och det var ju ännu coolare än att ha Lambo-dörrar, liksom, som vi tyckte var häftigt för 15 år sedan. Ja, målsvingendörrar var ju ännu häftigare. Mm. Och mycket mer jobb. Så att välja... Okej, det är samma sak här. Om vi nu ska välja... 10 totalt i denna hallen. Får dessa vara med och tävla överhuvudtaget? Ja, det var exakt min tanke också. Det måste de ju vara i. Ja, men om det är också past winners här. Ja, men hur många past winners pokaler finns det? Jag vet inte. Jag har ingen koll om det var 5 eller något. Jag tror bara att det är en. Aha. Nej, det är flera stycken. Jaha. Okay. Det är flera. Jag tror bara att det var om det är topp 5, jag vet. Jag tror Johan Eriksson var en past winners. Jag tror Mats var en past winners. Okay, jag tror det. Okay. Jag kanske har helt fel, men... Ja, det är några stycken i alla fall. Jag har aldrig fattat grejer med past winners. Det är väl för att de är så pass bra byggda då att de måste vinna pris igen. Jag vet inte vad grundtanken är där. Hur många år ska det gå emellan? Det kan gå hur många år som helst. Ja, men jag hade föredragit det. Men låt säga att någon ställer ut 3 år i rad med samma bil. Får han lov att vinna past winner år nummer 2? Inte en aning. Det var som säger när jag ställde ut mina bilar. Denna här också är jättehäftig. Mm. Så jag vann ju aldrig past winners 2017 och då hade jag 8 bilar varav 7 har vunnit typ allting på Elmia. Precis. Första plats och allting, så de vann ju inte de. Vad vann du det året? Det var något hittepå där, Best Car Collection var det. Okay. Något politiskt pris där. För du hade ju, vilket bygge var det som var nytt det året? Serrarin gjorde vi om både till guld, det till här, guld, ja. Svart och ny inredning och grejer. Och sen RX-huvan lackade vi om också. Just det, RX, ja. Så det var ju egentligen 2 nya bilar egentligen. Mm. Du vann bara ett pris, Best Car Collection. Och det var ju som de hittade på till där, utan tvekan. Ja, så var det. Så var det absolut. Jag har lite mer att säga, men vi kör det i vår andra video imorgon där vi snackar om Elmia rent allmänt. Så får vi se hur det... Jag har lite cliffhanger så här med då. För det första så valde vi ju inte 5 bilar i någon av de andra hallarna. Var bara i hall A. Ja, det gick ju inte. Nej. Det går inte, det är det jag menar. Nej. Det är för många att välja mellan. Nej, jag är jävligt nyfiken hur det kommer gå. I vanliga fall så brukar jag som sagt åka hem måndag eftermiddag. Men nu stannar jag enbart för jag är jättenyfiken på prisutdelningen. Därför kommer jag stanna hela dagen imorgon. Alltså, det blir jävligt intressant. Vad ska den vara? Jag har ingen aning om den ska vara ens. Men hade de inte en separat hall för det med massa stolar? Jag vet inte. Vi får kolla det. Men vadå vet inte? Du har vunnit priser varje år. Ja, men de byter ju ställen allt. Det står i tidningen. Garanterat. Jaja. Så vi får kolla upp det. Vi kollar upp det. Det gör vi. Tack för att ni ville titta den här timmen. Ja, tack för det. Vi har inte slått ihjäl varandra i denna video heller. Skönt. Jag vet inte vad du har fått det där från att vi alltid är så oöverens. När har vi varit det egentligen? Ja, det var starka åsikter, Björn. Starka. Ja, men när har vi varit oöverens om någonting? Om en sån här video? Vi brukar ju småkörsa lite. Ja, absolut. Ja, det gör vi. Jag klarar ju inte av det här att du ska vara så politiskt korrekt till exempel. Jag inte så. Alla ska få en pokal och... Nej, det tycker jag inte. Men du fick över mig på din sida angående tänket. Det här känner jag. Jag tänker om där. Det gör jag. Nej, så vi får se hur det går. Och hela den här grejen med att ha färre pokaler. Det kanske bara är en budgetgrej. Nej, på kol kostar inte så mycket pengar. Ingen aning. I det stora hela. Ingen aning. Nej, vi får se. För jag tror det är ett mycket svårare jobb att ha färre på kol.
Det har vi kommit fram till. Ja, ja, svåra jobb, absolut. Men jag står fast vid att ha... Men det är likadant. De har inte varit hos mig och pratat med mig. De har varit hos mig, men inte pratat med mig. Okay. Om jag ser till mig själv nu. Ja. Jag har så mycket grejer på den här bilen. Så mycket detaljer och det är så mycket gjort. Så det vill man prata om. De har tror du att det är för att de tar för givet att du ska få ett pris? Nej, att så de kan redan... det absolut inte vara. Nej. Eller så får det inte vara. Ja. Så här, det jag fick höra igår i alla fall, det är att de sållar 10 bilar. Och sen efter det så tar de 15 minuter extra på de bilarna. Det är inte mycket. 15 minuter är mycket. Alltså, om de är där och frågar en massa och går igenom så är det 15 minuter. Det är lång tid. De sålar ut bilarna och sen så tar de extra minuter på de har kollat på. Och sen utöver det så tar de ut 10. För jag har ju sett att någon enstaka jury har varit i någon bil ett par gånger fram och tillbaka. Ja, då är den... Då är den med topp 10. Garantit. Ja, och då tror jag att då gör de ju det för att de är oöverens. För säg nu, jag vet inte hur många de är per bil. Nej, de sa det till mig, jag har glömt bort det nu. Ja, men säg att de är 5 stycken. Nej, de har 2 i halva i alla fall. 2 domar i halva. Per bil alltså? Nej, 2 domar bara som går i halva. Jaha. Så de är 4 då i halv B kanske. Jag tror att det var som på Valle och att det går liksom 5 till varje bil. Nej. Så är det bara inte. Aha. Så det är frågorna faktiskt. Okej. Mycket intressant. Mycket spännande. Intressant. Vi får se vad som händer imorgon, Hugo. Vi får se. Hoppas du har spelat in allt nu, annars blir det jobbigt. Ja, det är jävligt jobbigt. Det var någon annan idag som sa, du Lukas måste göra mer videos. Ja, men det kanske var någon som pratade med mig. Lång kille.